Hej och välkommen till dagens lucka. Idag tänkte jag göra panna cotta. För nu är det så här att den här pensionärsgodisen är ju bland mina största favoriter. Ja, kolla det här. Och, det är kronprinsen. Det är kronprinsen, kolla det är en krona här. Jajamensan. Och jag har ju fått tips nu om att det här kan man göra panna cotta av. Så då ska vi testa det. Jag kommer göra en ganska liten sats sådär, för att det är ju egentligen bara jag som älskar den här godisen här. Men det kan ju vara så, jag vet inte, att ni gillar den här godisen i ett annat format så att säga. Jag vet vad. Vi har 2,5 deciliter då, alltså 2,5 deciliter grädde, 100 gram marmeladkulor. Och hur vet man att man får 100 gram då? Jo, jag har ju kontrollerat det här nu. Då tar man 4,5 såna här gröna kulor, det blir ganska precis 100 gram. Så de kommer vi skära i lite mindre bitar och så ska vi koka upp det tillsammans med grädden. Vad är det? Marmeladkulor. Pensionärsgodis. Så tar vi och värmer upp det här nu då och smälter ihop godiset med grädden. Det ska dock inte koka utan bara värmas försiktigt och röras. Då är det smält och bara hälla upp i glas. Sen ser det in i kyl i 3 timmar innan vi kan fortsätta med det här. Vi ska också göra en annan sort av panna cotta. Och det här är för att rädda upp det ifall om att inte alla gillar det här. Så är också ska vi göra en clementin panna cotta. Det har jag heller aldrig gjort förut, så det ska också bli spännande att se om det här funkar. Men det känns ju som att det är något som passar nu till jul i alla fall. Vi ska börja med att lägga 2 gelatinblad i vatten. Vi tar 2,5 deciliter grädde. Ja. Ja, och... Vad är det här? 2/3 ungefär av... Vad är det? En deciliter med socker. Så ska vi ta och värma upp det här. Vi ska riva skalet av 2 clementiner. Ja! Ja! Och vi ska också använda saften ifrån de här. Ja! Ja! Var är saften? Inuti de här. Jag tog till lite assistans här för att röra i kastrullen så att inte det skulle hända något allvarligt. Hur det har mig. Ja, det är jättebra. Ja, faktiskt. Där. Så att nu Linda, skulle du kunna krama ur gelatinbladen och slänga i dem? För nu har väl det där löst upp sig, va? Ja. Sockret. Det ska ju liksom det som är grejen. Så nu ska vi bara i med gelatin. Och här har vi saften från clementin. Och här har du skalet. Ska jag hjälpa dig med det?
Det kan du fixa. Det blir superbra. Vad har du gjort där? Jag har sörda på bänken där borta ifall någon undrar. Ja. Det sista som ska i här nu är en liten gnutta vaniljsocker eller vaniljpulver. Och så rör vi om det där, häller upp det glas och låter det stå i 3 timmar. Vi ska också göra ett strössel, tänkte jag säga. Vad ska vi kalla det här då? Ett solroskrokant till den här clementinpannacottan. Så vi använder oss av 20 gram smör, 0,75 deciliter socker. Det här är grejer i bakgrunden. Det bjuder vi också på. Det här ska vi smälta ihop nu då och få till det lite så här så det börjar bli brunt. Och sen slår vi i 3/4 av deciliter av solroskärnor. Då häller vi ut det här på ett bakplåtspapper och låter det stelna. Nu har de här stått inne ett par timmar. Hård som ni kan se. Till den här ska vi göra en gelé. Och den är väldigt lätt att göra. Då tar vi 3 marmeladkulor och lite vatten och så smälter vi ihop det till en gelé och häller på.
Då var det färdigt. Jag tog och garnerade med lite grädde och en halv sån grön kula där. Lite grädde, en klyfta clementin och vårat solrosmojängs här då. Så nu återstår det, provsmakning. Varsågod och prova en valfri. Jag tar den här först. Ja, hon tror att den är äckligast för tiden. Ja, men ja. Alltså, alltså, jag är ju ingen pensionärsgodis, så nej. Nej. Men den var fin. Den är skitfin. Mm. Ja, det var jag det som är. Ja, alltså jag vill inte förstöra den där sista, så jag bara väntar tills du ratar den där så tar jag över den. Därför att den var så himla fin, så bara, nej men vi kan ställa den på... Tänk om jag tycker den är god den. Ja, då får jag väl ta den tredje. Ja, den är god. Så den funkar ju. Den gör det. Ja, faktiskt. Mm. Sorry. Sorry, ja, den första hade den sista i alla fall. Men den var god. Ja, den var det. Ja. Ja. Ja, bra. Ja. Det var andra. Ja. Jag smakar. Jag ska inte förstöra den där. Ja, vi går in på de här med dem. Ja, jag går in på. Ja, det där är ju just det, en frukt i den. Ja, ja, han gillar ju frukt. Jag som är pensionärsgodisälskare kan ju bara säga att den här är så bra. Den är verkligen det. Jag kan tänka dig. Jag ser ledsen att säga det, men jag tyckte den var godare. Va? Nej, jag får smaka på den. Jag vill inte förstöra den där heller. Vad säger du? Är det sant? Va? Dåliga smaklök, eller? Dåliga smaklök. Ja. Man smakar inte så mycket. Nej, utkänta dåliga. Men båda två var faktiskt väldigt goda. Den där var faktiskt... Jag sa inte att den var äcklig. Nej, den var jättefräsch och god. Ja. Så att gillar man inte pensionärsgodis då satt som man på gör den där. För den var ja. Otroligt fräsch. Båda var goda, men då ja. Måste man välja en. Så det var faktiskt en riktigt god. Ja. Skulle du äta den där godisen bara rakt av? Nej, det skulle jag inte göra. Mm. Ja, nej men hörrni. Vi ska väl fortsätta att trycka i just de här nu. Och det kommer inte bli någon kvar, det är bara att inse det. Så är det. Men nu har ni fått ett tips eller två här på vad kan ni servera för fräscht? Kanske på julafton eller nyårsafton. Jag tror det passar lite på nyår. Jag tänkte säga nyårsafton blir inte fint liksom. Då kan man göra såna här grejer och sätta fram. Och så gör man lite olika. Om man är många ska man välja. Ja, det är smart. Ja, det är smart. Mm. Nu ska vi tacka för att ni kollar på den här luckan, tumma upp den och så ses vi imorgon igen. People please, but this is my favorite holiday. It's a chance to start over new, 'cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you.